Sveriges Television Göteborg presenterar i en direktsändning från Lisebergshallen den svenska uttagningen till Eurovision Song Contest, Melodifestivalen 1982. Er programvärd ikväll, det är bara jag. Det är nämligen så att det är slipstvång på scenen här ikväll för alla utom artisterna, det är bara därför. Ja, då är det dags för Melodifestival igen och ni är hjärtligt välkomna. Ikväll ska vi alltså vaska fram det svenska bidraget som ska tävla i revisionslagerfinalen i Harrogate i England den 24 april. Och ikväll har vi slagit ner bopålarna i Lisebergshallen som ligger i centrala Göteborg. Det är en hall som är ämnad för nöjen och sport. Här spelar man exempelvis allsvensk handboll ett par dagar i veckan. Det är lite tennis och boxning och allt vad det nu är. Men jag försäkrar er där hemma att ikväll luktar det inte speciellt mycket idrottsman i lokalen. Utan det är en betydligt exklusivare blandning i luften. En sällsam doft av parfym, rakvatten, deodorant, hårspray och kanske också lite lördagsgodis. Ja, som ni kanske har läst ut i bladen så har vi ändrat formen för Melodifestivalen i år. Och vi har gjort det därför att det ska bli än mer musik och sång än vanligt. Ni kommer först att få höra 10 tävlingsbidrag. Och när det är klart så träder vår jury i arbete första gången ikväll. Och deras primära uppgift, det de ska göra i första hand, är att plocka fram 5 melodier som ska gå vidare till final. Och det innebär ju att ni får höra de bästa melodierna, åtminstone enligt juryn, 2 gånger. Att ni får höra det svenska bidraget till Eurovisionslagen 3 gånger. Och det är inte minst viktigt, att vi slipper få en jumbo. För det innebär ju att de 5 melodier som inte tar sig till final, att de samtliga delar 6:e platsen. Men vi ska inte sticka under stol med att vi har haft stora problem när det gäller Melodifestivalen. Och det har varit att hitta kapellmästare. Lasse Samuelsson kunde inte. Monica Dominic var upptagen av ett annat program. Ivan Rendiden var bortrest och Mats Olsson, han hade så mycket annat, det gick inte. Så där satt vi. Melodifestival utan kapellmästare, det är ungefär som ett flygplan utan vingar eller någonting i den där stilen. Och vi satt och vi tänkte och vi tänkte och vi tänkte. Tills någon sa, ja, då får vi ta Anders Berglund då. Det gjorde vi. Anders Berglund. Och Anders, som är så glad, har också med sig då sitt storband. Anders Berglunds galärslavar. Här har ni dem. Ja. God dag på sig, Berglund. God dag, välfram. Hur känns det i kroppen? Finemangs. Hör du står och viftar år ifrån år. Ja, det har blivit så, ja. Vill du se om hur du viftar? Det hoppas jag. Det verkar så. Hur många melodifestivaler har du varit med i som kapellmästare? Jag tror det blir 5 i år. Eller 4, jag vet inte. Och så har du fått skaffa pass också en gång i tiden, för du fick resa utomlands och tävla för Sverige. Hur många gånger? Det är 3 gånger faktiskt. Oj. Spelar du inget själv? Jag ser det ibland på tv och allt vad det nu. Då står du mest och viftar. Ja, det har blivit en hel del tvätthängning som vi säger. Ja. Men... ja, Anders. Tvätthängning, det var inte kavajen man tog med på det klädsträcket, va? Ja, det här är Sveriges Radios kavaj. Det är därför det är skrynklig. Ja, de är lite svåra att göra med de här musikanterna, men vi andra kan vara lite mariga också. Därför, Anders, jag har ju som sagt aldrig hört dig spela. Alltså? Nej. Men du, har du ett munspel? Nej. Här har du ett munspel. Och nu vill jag att du ska spela. Du kan väl spela den där
Eurovisionsmelodin. Du var nosa på den i den här signaturmelodin när jag vandrade in. Nu ska du spela Eurovision, den här. Da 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 da. Det vet du, känner igen det. Hur gör man? Hur man gör, man blåser ut och in på, jag vet inte, och så täpper man med tungan. Mina damer och herrar, tänk nu på att ingen ser dig, ingen hör dig. Nej. Anders Berglund.